kropp och den tillhör bara mig. Du ser mina knän och armbågar och det är helt okej. Andra kroppsdelar jag har kan inte alla se. Jag kallar dem mina privatdelar, såklart att du har dem med. Mamma och pappa sa en gång att jag är en pärla, deras lilla. Och att alltid komma till dem om någon gör mig illa. En dag när vi besökte min farbror Jannes hus lekte jag med några leksaker, tyst som en mus. Min farbrors vän kom in och satte sig bredvid och rörde mig i en plats som ingen andra kunde se. Jag blev så rädd, jag frös som is och kunde inte stå. Jag tänkte, detta är min kropp, varför gjorde han så? Han sa att det var vår hemlighet och berättade till ingen alls. Men jag sprang min väg i väldigt hast och ropade för full hals. Jag berättade för min mamma och pappa vad som hände. De kysste mig och sa att det var modigt att jag tillvände. Mamma och pappa sa att de var stolta att jag genast berättade. De trodde vad jag sa och jag kände mig både trygg och lättad. Jag förstår att om jag var för rädd för att berätta för mamma och pappa om vad som hände, kunde jag tala med min lärare om varför jag mig så ledsen kände. Jag vet att det inte var mitt skuld och jag gjorde inget fel. Detta är min kropp och jag växer stark och kille.